Efter biopsin så såg vi att Teja har en cancertumör. Och vi trodde att det skulle vara relativt lätt att ta bort den med tanke på lokaliseringen. Men under själva operationen så upptäckte vi att tumören har växt rakt in mot hjärnans centrum. Alltså, det är fan inte sant alltså. Det finns en helt ny metod som man har börjat använda i Stockholm. Som har visat sig vara väldigt effektiv. Men kommer den att hjälpa då? Det återstår att se. Yeah!